Nu tänkte jag visa er alla mina 90 nagellack. För det är väldigt förfrågat. Ni har velat sett mina nagellack ett tag nu. Här ser ni då hur jag förvarar dem, eller vad ska jag säga. Jag har typ sorterat dem mest efter märke. De står på en liten hylla som jag har vid min säng. Här är min säng då, och sen är en låda här som jag kan dra ut. Så nu tänkte jag bara gå igenom varenda nagellack. Jag tänkte börja med att visa er alla mina Isadora nagellack. Isadoras nagellack är det märket, tror jag ska säga, som jag har mest nagellack utav. Japp, vi kör! Isadoras 765 Poolside. Isadoras 603 Tip White. Isadoras 643 Chelsea Red. Isadoras 801 Black Tag. Isadoras 761 Sweet. 2 Isadora 649 Glamour White. Isadoras 763 Cloud. Isadoras 629 Icy Purple. Isadoras 653 Mellow Yellow. Isadoras 804 Yellow Crew. Isadoras 192 Power Pink. Isadoras 732 Papagaya Blue. Isadoras 762 Meadow. 2 Isadora 191 Gothic Black. Isadoras 614 Glaze. Sen har jag några graffitinagellack. Då har jag först 815 Linen, 818 Fresh, 819 Mint, 817 Soap och 816 Cotton. Sen har jag några Sugar Crush nagellack från Isadora. Och det första är i 130 Pool Crush, 126 Sky Crush, 100 Diamond Crush, 120 Candy Crush, 104 Purple Crush och 106 Pink Crush. Sen har jag några nagelglitter från Isadora. Då har jag först det här i 92 Blue Atoll. 2 gröna nagelglitter i färgen 89 Green Gecko. Och det sista från Isadora är i nummer 87 Opals. Sen är några från Essie. Då har jag först det här i Boom Boom Room. Sen det här i Flawless. Bachelorette Bash. Och det sista från Essie är i färgen Mint Candy Apple. Sen har jag 2 OPI-nagellack. Då har jag först det här i färgen Strawberry Margarita. Sen har jag det här i färgen Polka.com. Sen har jag ett litet random från L'Oréal Paris i färgen 827 Acid Watermelon. Det var då första hyllan, eller vad ska jag säga. Och jag kan även tillägga att jag har en liten blåsapa här som ska göra att nagellacket torkar snabbare. Efter man har målat så bara håller man fingrarna här. Så blåser den, så den har jag också här. Men nu går vi över till andra hyllan. Jag har först 2 nagellack från The Color Workshop som jag har fått av någon av er. Så tack för dem. Sen har jag några nagellack från The Pen. Då har jag först de här 3 som jag fick i ett franskt manikyrset. Först ett topplack, eller multipolish som det här heter. Sen ett basrosa. Sen ett vanligt vitt som man skulle ha på toppen av nageln. Nu har jag jättemånga såna här The Pen-nagellack. Dock är de väldigt gamla, så numren på nagellacken har skrapats bort, så jag har ingen aning om vilka nummer det är. Men jag kan visa dem i alla fall. Då har jag först det här rosa, det här vita, det här gröna, det här guldglittriga, det här mörkrosa, det här topplacket, det här mörkblå, det här mörkrosa lila, det här ljuslila. Och sen har jag det här baslacket. Sen har jag 3 från Gina Tricot. Först det här i nummer 78 Rockstar, 82 Deep Sea. Och det här är i nummer Azalea Pink typ. Sen har jag 2 superfina från Ciate eller vad man säger. Mina har inga färger eller nummer, men det här är ett jätteljus rosa. Och sen är det här pärlor som man ska hälla på. Sen har jag 2 som jag inte vet var de är ifrån, men det är i alla fall en pastellgrön och en pastelllila. Sen har jag lite olika nagellack från H&M. Gula i färgen Yellow. Det här grönblå i färgen Metallic Blue. Och det här rosa i färgen Pink. Sen har jag ännu fler från H&M. Det här himmelsblåa i färgen Blue. Det här orangea i färgen Neon Orange. Det här lila i färgen Neon Lilac. Det här rosa i färgen Neon Pink. Det här gröna i färgen Green. Och det här gula i färgen Neon Yellow. Då är vi klara med den andra hyllan. Nu går vi över till den tredje och sista. Jag har först en French liner, eller en fransk manikyrpenna. Och den här är från Depend. Och den ser ut så här. Sen har jag ett svart gammalt Hello Kitty-nagellack från H&M. Ett till nagellack från H&M. Ett rött från Max Factor i färgen 549 Red Passion. Ett soja-nagellack i färgen Storm.
Ett elfnagellack i färgen Mango Madness. Sen har jag några till nagellack som jag inte vet var de kommer ifrån, men jag tänkte visa färgerna ändå. Ett rött, ett gult, ett svart, ett vitt, ett grönt, ett blått och ett topplack. Sen har jag två som jag tror att jag köpte i Thailand. De är från märket Dadwell och det här är grönt. Det här är också från Dadwell och det är blåglittrigt. Sen har jag två från Claudia. Då har jag först ett silverglittrigt i färgen 158 Sparkling Silver. Sen har jag ett rosa i nummer 8 Flamingo. Sen har jag två graffitinaglack från Depend. Då har jag först det här rosa i nummer 5003. Sen det här vita i nummer 5000. Sen det allra sista nagellacket jag har visar är från Maybelline New York och det är ett nagellack ur deras Colorama-serie. Och det här är i nummer 130 Winter Baby. Det var alla mina nagellack. Som sagt så är det 90 stycken, jag räknade dem innan jag började filma den här videon. Och ja, som ni kanske ser så är jag ett litet nagellacksfreak. Jag är lite beroende av nagellack, men jag älskar att hålla på med nagellack och naglar så, så att ja. Hoppas ni blev nöjda nu när ni har fått sett alla mina nagellack, så ja. Ni får ha det så bra, så hörs vi. Hejdå!